Hej och välkommen tillbaka till mera X-Gamers! Vi fortsätter med att spela och idag tänkte jag fortsätta med den snabbsorteringen. Att vi ska laga en matkista, det här ska bli en matkista. Perfekt! Så vi sätter bort den där skylten och den där torchen som jag satt ner där och sätter av den här. Oj! Zombie bort med det! Nu har vi den där shaders som kommer att förstöra den och det kommer att se förfärligt ut. Jag ber om ursäkt. Bort med dig! Jag har nu varit 3-4 episoder utan att tala med mina vänner. Och det är lite dåligt för att det ska vara roligt att tala med Blixten och lite fråga hur det går och varför den där spinnen är någon konstig. Nej, du trampar in på mina kropps. Den där spinnen hade poison på sig. Kom då, bort med dig. Det är natt som ni kanske märker. Bort med dig, tack. Så om vi tar allt mat som jag har som man kan äta eller laga mat av. Och laga det in hit. Och laga det där till en matkista. Så då lagar vi råmatten, potatis, vete, kokt pork chop, ruttet fläsk borde vara där. Vi sätter dig där, vi sätter dig där först. Och lagar dig där. Det är för tillfället där, vi kan laga vete där. Och sen så kan vi laga också något annat. Jag måste skrika. Stick alla zombies! Hata när det låter det finns så. Jag behöver en säng. Jag har bara en och jag skulle behöva få 4 wool om jag dödar spindlar. Jag går och dödar spindlar, det låter som en bra idé. Bort med det, ja nej okej inte då. Kom hit då, ouch! Kom du spindel. Du har någon konstig regeneration på dig. Nej, det är snabbare än du hinner rendera tillbaka dina hjärtan. Sover. Jag kan inte sova. Aj, jag hade glömt morgon. Vad var det där? Konstigt. Men nu dör alla skelett. Bra, då kan jag fortsätta. Ah! Zombie med guldarmor. Det brukar man inte se varje gång. För dig. Just det. Zombierna dör inte när de har hattar på sig. Bara dö. Så, tackar. Och så fortsätter vi att laga vår fina så kallade matkista. Så vi har en potatis till. Så vi har 3 potatisar och ruttet fläsk, 6 stycken. Så vi har 39 alltså. Super, super bra. Bort med den. Så, vi ska... Ja, inte vet jag. Hitta på någonting. Om vi lagar en matkista igen och lagar och kanske går mine också idag. Oh, det ser fint ut. Zombie. Det finns zombie överallt. Jag bryr mig inte, jag går ner i mine nu bara. Så vi ska det där nu hitta på någonting. Så Blixte var inne för några det där timmar sen. Och det där såklart efter att den här videon är uppe så är jag ju nästan hela tiden inne. Men inte nu riktigt. Så vi hugger ner oss här. Bara för att jag kan hugga ner dig. Och såklart så vi kan ju ta lite rödsten och laga rödstensaker. Kanske gå till nether om vi har en nederportal. Och annat roligt. Jag vet inte. Guld ska jag också behöva. Så där ja. Vi har ju allt möjligt hit som vi kan använda. Så nu försöker jag att jag inte går lost. För att det brukar någon gå. Vi går hitåt. Jag kan höra allt möjligt. Alla hemskheter hör man. Det är dig själv. Krossa alla klockorna. Just det är jättefint. De krossar alla klockorna. Var är de här zombierna och alla de här jäklarna nu?
Martinin hiitteri. Herra olla meillä kaikki monster hit. Mä kai nyt tietä... Ai, Devani, oi! Vatten se nyt sanoo. Tavoitteen. Kuda? Sulla ne vielä intkomma hits. Mikä ne tee? Sitten day there. Day there. Day there. So, kuka menee tähän? On ne zombi. Ja slow day. Klartint. On ne zombi. Vadå? Slå den! Nej, lilla zombie! Vi ska bort härifrån. Someday! Hur kan du slå mig därifrån? Det är omöjligt. Hej, skelett! Hur mår du? Vadå? Haha! Fick dig hit ner. Nu kan jag döda dig. Död! Super. Så, det finns vatten där. Så vi tar bort dig och dig. Så finns det ganska mycket andra möjliga hemskheter. Hitta ej! Nej, du skjuter inte mig. Du. Ja. Okej, jag är död. Jag är död! Vad jag än gör så är jag död. Gå ner, din jäkel. Du kommer inte att döda mig. Jag har ingenting att äta, såklart inte. Förutom ruttet fläsk, men det räknas inte. Vi hoppar ner här. Finns det vatten? Logoda. Jag kan inte se det, vad vi ska se. Aj. Bort med er. Så kastar du den här zombien hit. Bra. Vi går tillbaka. Så snabbt vi bara kan. Hitåt. Så springer vi hitåt och till höger. Så springer vi hela vägen tillbaka. Krossa klockorna! Jag kan tydligen laga till mig... vete som mat som jag kan få ett brödbit av. Bröd. Så jag ska kunna harvesta de här för att få mer bröd. Nitton stycken. Så där ja, perfekt. Och sen borde jag sova. Men först vill jag laga till mig 4 brödbitar. Jag hatar när det händer så där just. Men ja. Så nu har vi en matkista vi kan laga bröd där bara för rolighetens skull. Och sen ska vi kunna packa ner allt det här. Ingots, guld, ja, iron. Då har vi inte iron hit. Och där hade vi mera guld, men där har vi 12 sådana så vi ska kunna använda en sån. För att få lite järn tillbaka. Men ja, jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni har tyckt om den. Och vi kommer att fortsätta nästa gång när vi talar med blixten. Eller någon annan. Så tack att ni har kollat och vi syns i nästa episod. Kom ihåg att skriva något roligt i kommentaren och ge en like. Vi syns då. Hej då.